Anders Andersson högerbanan, bred ut. Är det du fotografen där som sprang? Jag gissar på att den fyrtum hade det lätt nu på av den där bakänden. Tjena Drift King. Tjena. Kändes det där? Man lär ju hålla smeknamnen över liv. Jag känner nu att det suger på så tänkte jag, men jag håller i. På en tid i alla fall. Nej, det är fint. Men när jag kom utanför där, det vart för hårt, han ville, det var för svårt att svänga. Jag sa precis innan det stod en fotograf. Ja, jag såg det. Mig. Ja. Jo, för jag kände att jag har flyttat hans också, då kände jag också att jag kan hålla i. Så annars lär man ju släppa för... Annars är bara jag som står där ute, det ja, hade du varit här, då har jag hållit i ändå. Ja, men nej, men jag tror jag tyckte han gick högt ändå. Jag tror nästan ner de här lite mer. Perfekt, då är det så. Till han går i mål på 8:14 273 km i timmen. Jag tror det varit lite mycket mos. 8:14. Ja, du såg var det slira och var och stoppa. Jag försökte bara peta i växel efter växel. Fan, då jag 3:25 utväxling och gick på var och stoppen då. Ja, det det. Ja, jag har slut på växlar. Ja. Inte mycket att göra, det bara hålla. Ja. Nej, kul var det. Nu börjar det likna. Ja, nu är det så att vi får väl avvakta lite grann på Andersson. Ja, vi har alltså Dennis Andersson kommer... Ja, Dennis Andersson alltså, på grund av Niklassons VO. Så har Dennis dragit och... Det är en sak som luktar bränt.
Nej, bromsarna. När man ska in på den där lilla vägen. Synd att det inte varit någon final, det var synd faktiskt. Grattis! Grattis! Eller beklagar! Ja! Jag gjorde ju några speciallyft över det du gjort idag i alla fall. Ett par. Ett par.